allihopa! Hej hej! Idag är det Lucia. Glad Lucia! Och därför har vi på de här snygga tröjorna. Vi tänkte att vi skulle göra en introduktionsvideo. Där vi tänkte att vi skulle presentera oss och berätta lite om varför vi är intresserade av det paranormala. Och så blir det kanske lite egna upplevelser på slutet. Så välkomna till videon! Så jag är Ida, jag är 27 år, jag är uppvuxen i norra Uppland. Och jag är Lukas, jag är 29 år och jag är uppvuxen i Småland. Vi har känt varandra i ungefär 11 år. Vi träffades för att jag gick i samma gymnasieklass som Lukas fru. Så sen dess har vi hängt på varandra som plåster. Nej, men Nästan. Det blev en livslång vänskap där. Hur kommer det sig då att vi är intresserade av det paranormala? Ja, alltså för mig började det när jag var ganska liten. Jag har äldre bröder som var intresserade och min mamma och pappa intresserade. Så det var ju Hemsökta hus eller Most Haunted på tv som det började med. Sen så blev det Taps eller vad heter de? Ghost Hunters. Ghost Hunters. Som vi kollar på. Och sen så kom ju Zack och Aaron och de till Sverige, eller inte till Sverige, men de började sändas på tv. Ghost Adventures eller Andar finns de, tror jag att det hette på svensk tv. Ja, precis, just ja. Så då blev jag hooked. Jag har kollat på allt de har gjort. Så det är nog egentligen så. Sen så har man upplevde jag väl lite saker när jag var liten. Lite så. Ja. Och för mig är det väl också Ghost Adventures nu för tiden i varje fall. Men när jag var yngre så var det mycket så här dokumentärer om så här poltergeist och det övernaturliga som jag och en vän tittade på. Sen har jag ju varit med om några olika upplevelser. Och sen har det väl också varit mycket att jag alltid tänkt att det finns liksom någonting efter döden. Och det har väl speciellt eftersom min mormor gick bort när hon var så ung och jag var så liten, så har det alltid känts som att hon har liksom funnits med mig fast jag ändå inte känner henne sådär jätteväl. Och min mamma tror också på sånt och ja, nej, men det har väl alltid liksom funnits där på något sätt. Ja, alltså vi har ju också haft, min morfar trodde i alla fall att han såg saker. Vi vet inte om det var dålig syn eller vad det var. Men min mormor var så här: när man dör så dör man, då försvinner man. Och jag har svårt att tro det. Jag tänker vi är energi och den energin måste ta vägen någonstans. Jag tänker också det, och jag tänker liksom det finns så många människor som dör av liksom olyckor eller de liksom, man har inte levt färdigt. Man liksom är inte. Det är det här klassiska unfinished business. Ja, men lite så att man men man vill inte dö, man är inte färdig, man liksom vill inte lämna jorden. Utan, och då tror jag att man liksom inte har ro att gå vidare. Och då stannar man liksom kvar på något sätt. Så ja. För mig är det i alla fall inget religiöst. Jag har inte vuxit upp i en religiös familj. Så jag liksom har inte den sidan av alltihopa. Utan för mig är det bara det här kanske lite mer spirituella. Ja, jag vet inte hur man säger. Den delen liksom så som kanske är helgerån för många troende. Jag är inte heller uppväxt i en så här liksom kristen eller troende familj, utan för mig är det nog bara liksom ett intresse och liksom att jag vill liksom få reda på om det finns någonting liksom. Den stora frågan, vad händer när man dör? Ja, liksom så. Den kan man ju ligga och grubbla på i evigheter. Men aldrig riktigt kan man få ett svar på så. Men det, ja. Spännande. Ja. Sen så man tittar ju på tv och Ghost Adventures och sådär, men nu har det ju kommit så mycket på YouTube. Alltså det finns hur många kanaler som helst. Alltså det är de här Top 5s, Top 5 Unknown, Nukes Top 5, Top 10, Top 15, Slapped Ham, Sir Spooks, alla de där som räknar upp ett antal videos och så. Och sen är det ju så många kanaler alltså som utforskar saker. Det är Gypsy Paranormal, Franco TV kollar vi på. Oh my gosh. Och sen såklart
såklart LaxTon, LTG LaxTon, Sweden. Ghost. De har ju, det är ju våra förebilder nu kan man ju säga. Ghost Adventures och LaxTon. Ja, definitivt. Så det är ju, där kollar vi ju på. De ska vi kolla på ikväll för de har precis släppt Spökjakt. Spökjakt på Så Dplay. det blir spännande. Verkligen. Men så det är kul att ha en ett svenskt crew som man kan följa och sådär. Så det är... Ja, jag tänker också att man får liksom inspiration och liksom... Och det var väl egentligen, alltså vi har ju pratat om den här kanalen länge, alltså typ 2-3 år. Men det var väl egentligen inte förrän vi verkligen upptäckte LaxTon som vi var så här, men nu måste vi göra det. Vi kan också liksom. Ja. Nu är det vår tur. Ja. Så det var väl egentligen de som gjorde att vi verkligen tog tag i det här och sätter igång. Så det tack. tackar vi för. Ja. Tack Tony och Niklas. När det kommer till händelser som man har varit med om, så en grej är till exempel att jag och en vän till mig, vi bodde båda i gamla hus, och huset som jag bodde i var liksom bara allmänt obehagligt. Det lät som att någon gick i trappan på nätterna. Rummet som jag hade som sovrum, det kändes alltid som att det var någon som stod vid sängen när jag skulle gå och lägga mig. Ibland kändes det som att det var någon som satte sig vid mina fötter. Och liksom bara allmänt, fick alltid en konstig känsla. Var ensam hemma så var jag alltid tvungen att kolla mig över axeln och se om det var liksom någon bakom mig. Och mycket så. Det var ju också som, alltså när det var mörkt där, det fanns inga gatlyktor, det var liksom mitt ute i skogen, så då blev det verkligen mörkt. Och det tycker jag också är lite obehagligt när man liksom inte kan se ut alls. Och sen då min vän, i hennes hus, där har de haft ett medium som var i ett av rummen. De har haft ganska mycket liksom händelser som har hänt, typ lampor som har skruvats ut och stereoapparat som har satt på sig själv och strykjärn som har liksom dragits ur elkontakten och sen försvunnit och de kan inte hitta det. Och var det inte en vän till dig som hade en glödlampa som alltid var utvriden ett visst antal varv? Det var den vännen. När hon låg och sov så vaknade hon alltid varenda morgon av att glödlampan i hennes sänglampa var utvriden 3 varv varje liksom morgon. Och det var även hennes radio, eller så hon hade musik på under natten när hon sov, som kunde liksom så höjas och sänkas och ha sig. Och hon har även sett liksom ett ansikte av en liten pojke som har gått förbi henne i hallen. Och när jag var där när jag var yngre, för vi är även släkt, så har de en toalett på nedanvåningen som alltid var jätteobehaglig. Så att jag hade alltid panik när jag var där inne och typ så här, ibland tvättade jag inte ens händerna för att jag var så rädd. Och då var det som att någon liksom stod i deras badkar vid duschdraperiet och tittade på mig. Så att det var lite obehagligt faktiskt. Ja, det förstår jag. Så det är väl liksom där det började. Och du vill inflika någonting? Nej, alltså det är nog det jag minns att du har berättat för mig. Det är ju jätteobehagligt. Men var det inte också ditt sovrum? Jo, både jag och min nästa äldsta bror har haft samma sovrum. Och för några, var det kanske ett år sedan, så att vi pratade när vi träffades om det här sovrummet. Och då berättade jag för honom att det kändes så obehagligt där inne och att det var svårt att sova. Och jag liksom, under tiden jag hade det sovrummet så liksom var jag livrädd varenda natt jag skulle gå och lägga mig. Och liksom kunde ligga under täcket och bilda en sån här liten lucka man kunde andas ut igenom. Och så pratade jag med honom om det och då sa han att han upplevde precis samma sak just i det sovrummet. Så vi vet inte riktigt om det har hänt någonting i det sovrummet. Det enda jag vet att min mamma har berättat, det är att de som ägde huset innan oss, pappan i familjen, var väldigt elak mot sina barn och sin fru.
Och jag vet inte om det kan liksom ha blivit någon negativ energi av det. Kan det mycket väl ha blivit. Så någonting sånt, jag vet inte. Så det var ju lite så här. Jaha, oj, har du också varit med om samma sak? Och det visste inte någon av oss om. Nej. Så det var ju såklart lite läskigt att få reda på. Såklart. Ja. Jag vet inte om du vill säga någonting. Så kan jag. Nej, alltså, mina vänner som jag har vuxit upp med har inte trott på det där. De tycker att det är skitsnack. Så även om det skulle ha varit saker hemma hos dem så har det ingenting de har liksom varit med om själva. Och jag har inte bott i ett så gammalt hus. Det är ungefär lika gammalt som mig. Ganska händelselöst. Ja. Men jag kommer ihåg några händelser. Och en var när jag kanske var 6 eller 7. Och jag var med min kompis som bodde granne med ett gammalt hotell. Och vi höll på och lekte på gatan. Och jag vet inte om vi hoppade hage eller hoppade hopprep. Och så kom det fram en liten flicka i en jättesöt klänning med så här lite volanger och så på ärmarna. Hon hade svarta lackskor så här som alla ville ha när de var små liksom. Och hon hade jag tror att det var 2 flätor med röda band. Och hon kom och frågade, får jag vara med? Absolut, sa vi. Och så blir den här, vad heter du? Jag heter Hanna, vad heter du? Och så presenterade vi oss. Och sen skulle vi gå in och... nej, vi var ute. Nej, hur var det? Jo, vi skulle gå in och äta lunch. Nu blir jag helt förvirrad. Så sa vi typ, ja men vi ses sen. Och vi kom ut och hon är inte ute. Så vi knackade på. Och frågade, hej, får Hanna komma ut? Och de här människorna sa, finns ingen Hanna här, vi har inga barn. Vi vet inte vem du pratar om. Och så tänkte vi, ja men hon kanske sa fel hus. Så ja, men vi fortsatte leka. Och sen så gick det väl typ 7 år, jag var så här tonåring. Och gick förbi. Och tittade upp mot huset och då stod hon i ett fönster och vinkade åt mig. Och jag vände mig om och gick åt andra hållet. Kanske var taskig som inte vinkade tillbaka, jag vet inte. Men så det är liksom min första stora händelse. Och sen så när jag var 14-15 kanske, så var jag hemma hos en kompis. Och vi satt uppe sent på kvällen och kollade på film och åt chips, tonåringar gör. Och vi hörde hennes mamma börja skrika och var jättearg på hennes låtsaspappa. Och så smällde dörren igen och då sa min kompis, nu kommer vi se mamma gå förbi med en freestyle. För hon gör det när hon blir arg. Och hon gick aldrig förbi. Nej. Så tänkte vi, hon kanske gick åt andra hållet. Men så vi gick ner och huset var helt svart och de låg och sov. Och när vi frågade dem det på morgonen så sa de, det är ingen som har skrikit, vi har inte smält i någon dörr, ni måste ha drömt. Så, obehagligt. Ja, det var jättekonstigt. Och det roliga var att vi bara, okej. Och så tänkte vi aldrig mer på det. Jag var aldrig rädd att vara i huset eller någonting. Nej. Så det är ju jättekonstig reaktion. Det är samma som när man var liten. Man bara, okej, fel hus. Ja. Men sen så har jag inte varit med om så mycket sen dess. Det var för någon månad sen när jag på lite skoj skulle visa mamma och pappa Ghost Radio-appen hemma hos dem. Och vi slog igång den och vi tror att vi började prata med min mormor som bodde där i över 20 år tror jag. Som gick bort för några år sedan. För hon började säga dotter och ros och massa sånt. Min mormor hette Rosa. Så ja, men det var det var saker hon sa som hände innan hon blev tvungen att flytta ifrån sitt hus som gjorde att vi tror att vi pratade med henne. Och det var häftigt. Man blev lite sorgsen, men så det är det absolut senaste som jag har varit med om. Så jag har inte varit med om lika mycket under lång tid som du har, utan jag har ju mina specifika händelser som har liksom satt sig. Jag kanske såg saker när jag var liten som jag inte reflekterade över. Nej. Men inget så stort liksom. Nej, och mitt har ju inte varit liksom så här värsta grejerna, men det har liksom varit under så lång tid så det är svårt att liksom plocka ut några liksom
några grejer så. För jag vet liksom att i mitt hus var det alltid obehagligt och i min kompis hus var det alltid obehagligt. Det spelade ingen roll när man var där, utan det var liksom så fort man kom hem till min vän så var det så här: okej, det här är obehagligt, det här är läskigt, och man liksom sprang upp för trappan och ville bara vara på ovanvåningen. För på den ena våningen gick det typ inte att vara, för att det var liksom, det liksom kändes som att det var någon bakom dig hela tiden var du än var. Jag har aldrig känt så i ett hus. Jag har inte känt så direkt någonstans. Nej, men det har jag gjort många gånger. Och det är liksom, jag vet som i mitt hus då när jag var liten, då hade vi som ett skrivbord i hörnet i köket, och så var det liksom som en öppen planlösning så man kunde liksom se i andra sidan av huset liksom. Så man satt där och så satt man på internet som man då fick koppla upp med modem. Old school. Ja. Och så satt jag och så fort liksom, man kan gick några minuter och så var jag tvungen att kolla mig bakom och så var det ingen där. Och så fortsatte jag och så var jag tvungen att kolla, det är ingen där. För det kändes liksom att det var någon gång som jag satt och då kändes det som att det var någon som liksom tog mig jättelätt så här på håret. Sen har jag gjort ganska mycket anden i glaset också. Ja, jag har gjort det enstaka gånger när jag var liten, men det var liksom, det är uppenbarligen att det var någon som flyttade på glaset. Ja, och där har man ju, jag tror väl inte heller alltid på det. Nej. Men när man fick liksom lite så här obehagliga svar, som jag vet att min väns lilla syster frågade hur ser det ut i himlen, och då liksom, så visade den då titta i garderoben. Som att det är så här en uppmaning att om du tittar i garderoben så får du se någonting. Så att det gjorde hon ju inte. Hon tittade aldrig. Det hade inte jag heller gjort, det kan jag ju säga. Nej, och jag tror att jag genom Anneglaset fick kontakt med min mormor. Men jag vet inte riktigt, för att vi frågade typ, för min gamla moster har en katt, eller hade. Den kanske inte finns mer. Men ja. Och jag har ett väldigt speciellt namn. Så vi frågade, vad heter den här, min mosters då, katt, och det heter den Lystra, och då blev det Lystra, och det visste ju alla vi kanske i och för sig, men vi gör så att vi viskade i glaset frågan, så det var ingen annan som hörde, så det var ju bara jag som hörde frågan. Så att jag vet inte, det kan väl vara, allting stämmer kanske inte, men jag tror ändå att det på något sätt kanske kan funka. Så att, det har jag också gjort en hel del, och det gör jag inte längre för jag tycker att det är obehagligt. Ja, nej, vi har pratat en del om det då vi ser Ghost Adventures och de här använda såna här Ouija boards, Ouija-bräden. Ja. Och vi har väl kommit överens om ganska 100% enhälligt om att nej, det händer inte. Nej. Alltså, man kan säga nej, jag tror inte på det, men om det skulle vara på riktigt och man råkar kalla hit Zozo eller vem som helst. Nej, det är inte värt den risken, känner vi faktiskt. Nej. Och det är även så att 2 av de liksom största paranormala utredarna, Lorraine och Ed Warren, har sagt att 95% av alla hemsökta platser är på grund av att någon har lekt med en Ouija board. Och Lukas bor i nybyggt, så att vi behöver inte dra hit någonting. Nej. Jag vill inte ha någonting hem heller. Vi kan hoppa över det. Det räcker med mig och katten, tack så mycket. Ja. Nej, jag vill inte heller göra det. Jag tycker att det finns så många andra sätt att kunna undersöka om det finns något i närheten. En massa olika mätinstrument och kameror och allt möjligt. Så att jag känner att nej, jag vill inte utsätta mig för det, för man vet aldrig vad man får till sig. Nej, precis. Men det var väl det vi har upplevt och lite så. Ja. Om ni undrar någonting om oss eller har några frågor rent allmänt, så kan ni gärna skriva det nere i kommentarerna. Så down there. Och glöm inte att följa oss på Instagram och gilla och kommentera den här videon. Så ses vi snart igen. Ha det så bra. Glad Lucia, god jul och gott nytt år. Ja, hej då. Hej då. Hej allihopa. Hej. Så det går inte. Det är som att du börjar skratta åt mig. Hej allihopa. Hej. Jag glömde helt bort dig. Ja.
Jag är alltså Ida, jag är 27 år. Jag är 27. Jag är 27, jag lovar.